och välkomna ska ni vara till ett helt nytt slither.io här på min kanal. Garen! Gott folk, som jag sa i förra avsnittet så sa jag om vi får 1500 tummar upp 1500 tummar upp så blir det ett nytt avsnitt, och det kom typ 3000 eller 4000 tummar upp. Det var helt insane. Det var jättemycket folk som ville ha ett nytt avsnitt. Nej! Så det blir ett nytt avsnitt, gott folk. Men om ni lämnar 1500 tummar upp på detta avsnittet så blir det ett till slither.io. Det där var för enkelt, Åh, så nära du dog där. Jag har bytt mask också. Det var ju fan... Som ville att jag skulle ha PewDiePie-masken, och det har jag nu. Sen har jag en liten kant längst upp här, för att jag försöker spela utan den här vita kanten, utan den här webbverktygsläsarkanten. Men det går inte på ett bra sätt. Den bara flärpar upp hela tiden, så därför så har jag den uppe. Sen är det också massvis med folk som har kommit med... Oh my god! Got him! Massa folk som har kommit med andra spelidéer. Njam! No, shit! Jag trodde jag skulle få den där. Med många andra sådana här IO-spel. Och jag har skrivit ner några sådana som vi ska göra en video. Men om ni har andra... spelidéer, alltså sån här IO-spel, så får ni jättegärna lämna dem här nere i kommentarsfältet. Så ska vi se ifall vi kan göra en video på det någon gång. Nu ska vi se om vi kan ta den här lilla rackaren här. Han är sögen. Det handlar om att... det trodde du, va? Den lätte gick jag inte på. Kill them! Fan, och så tog alla de andra maskarna mitt gött. Det här är mina. Det var jag som dödade han. Gud vad nära det där var. Deadpool. Du är lite regnbågsfärgad mask du. Gör så här då. Nej! Det är lilla skit. Ah! Bara spel. Du fick ju bara det att spela ändå. Oh, kolla här har ju någon dött. Got him! Så där blev en stor direkt här. En riktig fetingmask. Vad snabb den lilla silvermasken var. Det var som en liten silkmask. Så en liten silkmask. Hallå du. Vad gör du? Det var när du åkte in i mig där. Jag skulle vilja splitta upp mig som mask. Och bli två maskar som åker bredvid varandra. Som Agario fast i maskar liksom. Oj shit, kolla så stor den där. Kolla så stor den här maskan. Ah! Nej! Jag vill inte gå in och dö där. Jag vill liksom inte gå in och... Jag vill liksom inte gå in och dö där. Nej! Nu är de där bra sögna på. Ja, jag ska inte vara här bland alla stora maskar. Det är bara dumt. Gott folk. Jag sticker härifrån nu. Han åkte in i en andra. Uh-oh. Jag har ett problem med gott folk. Jag har ett problem här. Vi undkom! Ah! Försök inte. Slither. Din lilla slither-jellymask. Ska vi se vart de flesta maskarna är. Ner till vänster. Det finns ju en miniöppning till höger där. Och där ser ni att ner till vänster ifrån mig sett så är det mer vita prickar. Alltså det är mer aktivitet. Så det är dit vi ska. Jag har ju faktiskt inga krav på mig idag att bli speciellt... Oh, kolla på dem! Titt på dem! Åh, oh, nej! Jag har ju inga krav på oss att bli speciellt stora idag. Eller någon speciell storlek alls. Vi vill ju bara försöka bli så stora som möjligt, eller hur? Den här masken som är ovanför mig där, den ligger 2:a på listan. My god! Den största masken här har 50 000! Nu kommer de små! Fan! Ja, gott folk, då hade vi noll här igen. Sköj. Det värsta är när någon gör bort sig så, då kommer alla andra maskarna som små blodiglar, kommer de krälandes. Och så ska de ta allt död massa som ramlar ur masken. Boop, boop. Mm. Och här är någon som har dött. Åh! Det var sjukt när jag fick till den där. Njam. Oh, han försökte fake döda mig där och så åkte han in med mig själv, stackaren. Oh! Här kommer en stor Iron Man-mask. Trodde du va? Den där gamla rackarna har varit borta i förut alltså. Här har vi Quevel-koppmasken. Uh-oh. Finns så få spel som jag blir så arg på när man går och dör i som det här eller typ Agario eller så. Konstigt nog för det är bara att tuta och köra igen liksom. Åh, jäklar, här har vi en stor rackare också. I see you. Här uppe har vi. Båda två raceade rätt in i mig. Åh. Här har vi Black Panther. Nej. Åh. Är det någon som har dött? Och jag kan inte. Jag vågar inte. Ja, det var så nära hon åkte in i min kropp där. Oh! Got all the mess! All the mess! It's my mess now! 2000 massa fick vi där. Jajamän. 2000 i massa fick vi där. Tycker vi om. Vad är det wow. Jag vill inte åt de här små rackarna. Jag vill ha de stora. Jag vill ha de här stora maskarna. Nu då? Vad ska du göra nu då? Vad ska du göra nu då? Ha? Ah, nej. Han kom ut. Shit också. Den andra kunde ju samarbeta med den så hade vi kunnat fått lite av varje. Men nej. Det vill han inte. Ja, där dog han. Buster Elf is dead. Buster Elf is dead. En annan som har dött. Hej, Pudipaj! Det är 2 Pudipajer, ser du. 2 Pudipaj. Pudipaj. 4000 massa. Nu måste ju någon göra bort sig snart. Ha? Han kommer stänga in oss här. Det här är inte bra. Där som! Jag måste ut härifrån. Det här är inte bra. Kolla här, vet du. Gott folk. Så, nu är jag ute. Tack. Nu är det bara en fråga om tidsfråga här innan någon... vad ska du göra nu då, lille vän? Ha? Ja. Du åkte in, herre. Du åkte in i döden, gjorde du. Det måste liksom vara en hel del massa som man skulle kunna få då. En stor... Nani? Tre små sketormar som inte ens samarbetar, som bara åker in i varandra på rätt tillfälle. Så blir det då, gott folk. Då sitter man i skiten! Hey, Jacksepticeye. Killed you, man. Jag tror fortfarande det bästa sättet att få så här blubbar eller bli stor snabbt, det är att vara nära någon annan stor mask och bara vänta tills han gör bort sig. Så man kan börja och ta de små rackarna. Sen är det ju den här hela processen att grinda in någon annan som är lite mindre runt och runt och runt. Men det är så satans långtråkigt. Det är långtråkigt, gott folk. Ah! Nej! Hur kom du undan den? Jag är inte rättvist det här spelet. Nu dog du. Fick jag dina små bubblar? Ja, det var inte mer än rätt, kan jag säga. Hej! Pissrotta! Vad vill du nu då? Shit! So close. Yet so far. Yet so far. So close. Yet so far. So close. Yet so far. Han är ja. Fick han en liten rökelse. Gina, 54 000. Ja, jag har mina 300 här då, så att jag är nöjd. Nu är jag väldigt långt ner och här nere är det nästan ingen aktivitet. Åh, fy fasiken vad nära det där var. Undrar hur stor Jacksepticeye är här. Ah, got him! I got him! Fick det! Nej! Ah! Jag tror att det var bra. Ja, nu skiter vi i det här spelet. Vi är inte 1500 eller vi ångrar. Vi uppgraderar 2500 tummar upp. Eller så blir det ingen mer avsnitt. Det är skitspelet! Och så säger vi 1900 tummar upp för ett nytt avsnitt. För det här är inte bra, gott folk. Det är inte bra alls. Glöm inte lämna en fet tumme upp nu. Kommentera, prenumerera och ses imorgon. Ha det bra, hej då!